Taiko någonstans? Var är Taiko? I can't see him. Var är Taiko? Where? Där är Taiko! I found you. Oop. Careful. Oops. Taiko. Var är Taiko? Var är Taiko någonstans? Där är Taiko! Nähä. Var är Taiko någonstans? Var har jag lagt Taiko någonstans? Var är Taiko? Var är Taiko? Där är Taiko! Där är Taiko! Oops. Var är Taiko? Ja. Men Taiko är inte i vardagsrummet i alla fall. Var är Taiko? Var är Taiko någonstans? Var är Taiko? Var är Taiko? Där är Taiko! Hej! Hej! Careful! Bye-bye!